Garnfamiljen. Det är Garnfamiljen. Det är Garnfamiljen. Vi är vegan, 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 veganfamiljen. Jo, jag önskade ju mig på min födelsedag att min pappa skulle följa med på vigil, och det gör han idag. Och jag är så otroligt tacksam för det. Och Alva ville följa med, så hon är med såklart. Hej pappa. Tjena. Hur känns det? Det känns bra. Vad tänkte du när jag frågade om du ville följa med? Nej, det var väl inga bekymmer. Det var bara trevligt. Se att det funkar. Det är vi tacksamma för. Ja, varsågod. Har du sett djur som är precis på väg till slakt förut? Ja, jag har ju gjort. Transport. Märker du transporter mer nu än förut? Det kan man göra, man tänker på det lite mer. Ja. Tycker du att det finns en vinst i det, att fler får upp ögonen för att det funkar? Visst, det öppnar ju ögonen för många. Absolut. They will try to convince you that you made murder is justified. But believe me, I don't want to die. Jag önskade mig födelsedagspresent, sällskap på vigil. Det måste jag säga att det är väldigt modigt av dig. Ser du det? Ja, det är all heder till dig. Hur brukar de som kör förbi reagera? Det var liksom här Alva hon sätter på långfinger första gången. Hej på er, älsklingar. Hej älsklingar. Vad tänker du pappa? Ja, det luktar jättemycket. Känner du lukten? Nej. Den åker den in här i nästa där. I det stallet där bort, eller i den, och rengörs, ja. Ja, nu hör vi dem. Välkommen! Tack! Känner du igen den här gubben? Varför var han så? Han vill vara anonym. Hur tyckte du att det kändes att man får vara med? Konstigt. Han tittade mest när transporterna kom. Hur tyckte du det bara, pappa? Jo, det var ju trevligt att se vad ni gör när ni är på vigilen.
Det var den förväntade upplevelsen faktiskt, var det. Som jag har sagt innan, den här massproduktionen, att man bara hämtar grisar och det får gå i toj. Och eftersom jag har sett innan med kycklingar så vet jag vad det är, så visste jag i stort sett vad det gick ut på. Att göra allting så fort, så snabbt och så många som möjligt samtidigt. De stannar ju så länge vid en transport i alla fall. Mm. Så då hann ni ju liksom se grisarna nära ändå. De hade jättemånga sår och sånt. Jag vet ju att de inte mår bra. Mm. Ledsna tror jag. Mm. Eller mitt emellan, för att de vet ju inte vad som ska hända. De hade nog hellre väljat att dö än att vara i transport hela tiden. Hur upplevde du att grisarna mådde? Så de blev stressade naturligtvis. De får trängas under ett x antal timmar som naturligtvis inte är bra för varken djur eller människa. Du menar om vi skulle sitta i den situationen? Exakt. Mm. Skillnaden för oss är ju att vi ofta får en förståelse för det vad som ska hända. Det kan man ju tänka sig, ja. Mm. Om de hade vetat vad som skulle hända. Mm. Ja, hjälp, de hade det väl inte gjort, utan det hade de kan blivit ännu mer panikslagna istället. Hörde du dem? Ja. När vi stod på baksidan, ja. Och de lastades av. Hur upplevde du de skriken? Ja, men det är lite grann som jag har sagt innan. Jag har ju hört det innan. Alltså, jag har ju varit på bondgård och sett det här live när jag var lite mindre själv. Och även sett där de slaktades på den tiden. Men det var inte alls i det syftet som det görs nu när det är massproduktion. Utan det var det ju mer för att den familjen skulle ha och klara sig ett tag framöver. Tänker du att det behovet har förändrats? Ja, men det har du gjort. Det är återigen så är det pengar som står där. Efter att ha sett det du vet nu, är det någonting som du uppmuntrar andra liksom till och tycker är en så här bra, schysst industri? Nej, alltså återigen så är det ju sättet att genomföra det på. Det är ju inte humant. Sen hur man skulle kunna göra det i framtiden, det vet jag inte, men att man skulle vara lite mer djurvänlig så att säga. Det är svårt. Det är svårt. Om man nu ska utvinna den massan som man gör idag. Så är det svårt kanske. De kommer till slakteriet också. Det blir ju likadant att de ska stå där och vänta. Och till och med sova över. Det är inte riktigt bra det där. Visste du det, att det var så? Nej, det visste jag inte. Bara i Kristianstad att det är 1500 grisar som övernattar. Mm. För att slaktas på morgonen så att verksamheten kan dra igång direkt tidigt på morgonen. Mm. Och bara i Kristianstad är det ju 3000 grisar varje dag som slaktas. Ja. Kände du till den summan? Nej, summan hade ju ingen aning om. Ja. Nej, men jag förstod ju att det var massor. Mm. Jag tror att de kände den här paniken ändå. Alltså just att bli ihopträngda. Och vad de sen känner där inne, det kan jag inte svara på. Tror du att det finns ett värde med att synliggöra som vi försöker göra när vi står på manifestationer? Det kommer att belysas mer och mer det här. Det övertygar dem. Tycker och att fler och fler vaknar upp. Vi är inte så upplysta med det här, hur det egentligen går till den här djurhållningen. Man tänker inte de tankarna överhuvudtaget, utan det är, man tror att det är relativt kärleksfullt ändå så att säga. När jag började aktivera mig som djurets aktivist, kommer du ihåg det? Du började prata om att ni skulle på sådana här vigiler och sådana där grejer. Ja, hur kändes det? Nej, men jag tycker inte att det är något konstigt. Men det är ju bara det att man går in för någonting. Och då vet jag ju också att när du går in för någonting så går du in för det. Och då går du in för det när du går in för det. Då, jag gick ju in för det. Ja, du gick så in för det, ja. Och sen har jag stannat in sen i har det. Du stannat in i det. Ja, men så är det. Jag känner ju väldigt helhjärtat för det här. Ja. Mm. Det är ju en rättvisefråga. Och en fråga för våra barns framtid. Mm. Det är många som tänker att djurrättsaktivister är terrorister. Ja, men det är ju någonting helt annat. Så att det har jag aldrig sagt lika tecken med. Absolut nej. Inte. Nej. Kändes det som att det var terrorister som nej, var med på vigilen? Nej. Absolut inte. För vi står ju bara för icke-våld. Veganism för oss är ju kärlek. Att välja liv före död. Att välja kärlek före hat. Vad tror du krävs för att man ska få folk att, som du sa, vakna upp. Men att också faktiskt göra omställningen. Att välja en vegansk livsstil. Nej, men det tror jag bara att ta de här små stegen. Det gäller bara att synas. Rom byggdes inte på en dag, utan det här kommer att ta tid. Mm. Utan det är bara att försöka belysa det på ett så bra sätt som möjligt. Tack så jättemycket. Varsågod.